Hallå igen, jag tänkte vi tar och avrundar med nästa grej. Vi har ju tittat på cross-site scripting och SQL injection som alla de är olika webbhot mot oss. Jag tänkte vi tar och tittar på nästa variant av webbhot och redan nu så vinner ni jättemycket om ni gissar på vad lösningen är på att komma runt problematiken med HTML injection. Låt oss säga att vi har en gästbok och i den här gästboken så kan man skriva vem som var här eller någonting liknande, eller vi har ett flöde på Facebook där man kan skriva in vad man håller på med för tillfället. Låt oss säga att någon skriver in det där i Facebookflödet eller i gästboken eller vad det nu kan vara. Som ni säkerligen känner till så är det där en kommentar i HTML. Den kommer att ignorera eller kommentera bort allting som finns efter det där tecknet ända tills dess att vi stöter på streck, streck, tagg. Det där kommentaren slutar. Låt oss säga att någon skriver in i formuläret tagg, utropstecken, streck, streck och resten av sidan blir osynlig. Ett exempel på HTML-injection eller att vi har ett forum för barn, Bollywumpas sida, och så tar någon och skriver in en länk till den där elaka bilden på en zombie som får barn att bli tokrädda. Eller någon kanske gör ett litet skript och skriver ut window.openevilsite.com i en liten loop i ett skript. En loop som 10 000 gånger kommer att öppna ett nytt fönster till sajten Evilsite. Det där är exempel på vad man kan göra med HTML injection som precis som cross-site scripting och SQL injections är sätt där vi använder formulär av något slag för att helt sonika skicka in saker som inte ska vara med. Jag tänkte ta ett litet exempel på hur vi kan stjäla cookies med hjälp av cross-site scripting. Låt oss säga att vi har ett formulär och i formuläret skriver vi en nytt inlägg som är ett skript som säger att gå till dokumentet, hitta dess location, byt ut location mot någon elak sida som har ett litet skript som heter stil.php som helt enkelt stjäl parametern document.cookie, och sen så har vi använt det där skriptet för att sno cookie ifrån någon. Vi kan, känner jag, göra det där skriptet lite bättre, för jag blir ju definitivt uppmärksammad på direkt att någon har snott en av mina cookiesar. Så, vi gör en liten förbättring av det där skriptet. Vi säger till skriptet att om kakan är stulen så säger vi att kakan är stulen och vi gör inget annat. Men om kakan inte är stulen, i sådana fall går vi till webbsidan, snor kakan, sedan tar vi och använder variabeln what's next för att hoppa tillbaka till sidan vi är på. Det här går så himmelens fort att under en tiondel sekund har vi hoppat vidare till en elak sida, blivit av med våran cookie, kommit tillbaka till sidan vi var på och vi kommer antagligen inte ens att märka att någon just snodde våran cookie. Och vad är det för farligt med att sno en cookie då? Hur ofta skriver du in lösenordet för att komma in på Instagram till exempel? Ganska sällan antar jag. Hur ofta skriver du in användarnamn och lösenord för att komma in på Facebook? Också ganska sällan antar jag. Det där är ju loginuppgifter som är sparade. Och de där sparas inte på något mystiskt, konstigt maner någonstans bredvid datorn. Nej, tvärtom. Det finns en cookiefil. Den här cookiefilen säger att den här personen ska vara inloggad på Facebook. Och här är användarnamnet och här är lösenordet. Och här är liksom biljetten för att kunna förbli inloggad på den här sidan. När ni trycker i den här knappen, kom ihåg mig. Det är då ni gör att
Eran dator ska innehålla en cookiefil som då närmast kan ses som en biljett till ett webbsystem där man kan komma in genom att antingen logga in eller visa upp sin giltiga biljett. Och cookiefilen är er giltiga biljett. Så det vi vill göra är att helt enkelt sno någon annans kaka för att på det sättet sno biljetterna helt enkelt till systemet de är inne i. Om jag exempelvis lägger på min Facebook-status sno alla mina besökares kakor så kommer alla personer som besöker min Facebook-sida att få sina kakor snodda och vips kan jag logga in som vem som helst som har besökt min sida. Det där är inte bra och av den anledningen är Facebook en av väldigt många företag som tvättar all input väldigt, väldigt, väldigt noga före den sparas undan i en databas. Det här skriptet kan man definitivt inte lägga på Facebook. Den kommer att skrika tvärrött för man har gjort skriptet färdigt ens. På samma sätt så stjäla en session med hjälp av cross-site scripting. Vi utgår här borta ifrån våran attackerare. Så det vi gör är att injekta ett skript på servern. Och sen så lägger vi och väntar på att någonting ska hända. Det vill säga att den trevliga besökaren ska besöka den här webbsidan. När det väl inträffar så kommer besökaren att vilja ladda ner alla nya saker som finns i forumet eller vad det nu må vara för någonting. Bland annat laddas skriptet som attackeraren hade skrivit in och det här skriptet lägger sig och exekverar på datorn till vårt mål. I måldatorn sedan så kommer vi antagligen att berätta för attackeraren att nu har jag snott kakor, vilket leder oss till steg nummer 3 här. I steg nummer 3 så har vi fått våran kaka, så nu kan attackeraren kaka eller session eller vad det nu kan vara för någonting. Nu kan attackeraren helt enkelt ta informationen som den just fick ifrån klientens, som klienten fick ifrån sitt skript och använda den sessionsinformationen ihop med stulna kakor och så vidare. Bege sig till målservern och säga det är jag, fast det egentligen inte är den personen. Masquerading fast på ett nytt sätt helt enkelt. Så där. Sammanfattningsvis av det här slutliga delen, den här delen som handlade om att öka webbsäkerheten. Det vi har kommit fram till förhoppningsvis är att i princip alla sårbarheter mot en webbsida har att göra med att den input som kommer ifrån användaren, den input som kommer i form av formulärinformation eller vad det nu kan vara för någonting, den är inte alltid tvättad ordentligt. Med tvätta innebär det att du ser till att den informationen som kan skrivas in i framförallt formulärrutor, att den informationen är okej, att den inte innehåller saker och ting som är skadliga. Det finns många sätt du kan göra det på. Om du förväntar dig att någon ska mata in en ålder, då kan vi vara säkra på att det som kommer eller det vi vill ha så att säga är en siffra. Då finns det funktioner som till exempel intervall som ser till att blockera bort allt som inte är en siffra. Om vi ska skriva in ett användarnamn så finns det funktioner som Real Escape String och så vidare som ser till att tvätta bort allting som inte är ett riktigt namn så att säga. Vi kan använda HTML validation och så vidare i POP för att tvätta bort och översätta eventuellt farliga tecken till dess harmlösa HTML-motsvarigheter. Det finns mycket vi kan göra på serversidan för att bli av med i princip alla dessa webbproblem. På större miljöer så är det här någonting som är fixat redan. På större miljöer så finns inte problematiken med SQL injections och cross-site scripting och HTML injections och så vidare på grund av att den informationen är tvättad och fin. Men på små egentillverkade system så är det fortfarande ett problem. Så, mycket nytt har vi lärt oss idag. Jag hoppas ni har haft en trevlig
anteckningsstund med den här modulen. Tack och hej, så ses vi i nästa modul. Tjingeling!